Hej! Idag kommer vi prata om en kille som heter Daniel. Daniel har nyligen flyttat till Sverige och har överraskat alla med sin snabba inlärning av svenska. Han träffar sin vän Sara för att prata om sina erfarenheter. Lyssna noggrant på samtalet mellan dem flera gånger. Försök att lära dig nya ord och uttryck. Efteråt kan du gå med i vår telegramkanal, länken finns under videon, och svara på flervalsfrågor om denna lektion för att öva ännu mer. Nu kör vi! Hej Daniel! Det är fantastiskt hur bra du pratar svenska redan. Hur har du lyckats lära dig så snabbt? Hej Sara, tack. Jag vet inte riktigt. Det har bara gått så fort. Jag har verkligen ansträngt mig. Berätta, vad har du gjort? Har du gått någon speciell kurs eller något? Jag gick SFI i början, men jag kände att jag behövde göra mer. Så jag började titta på svenska filmer och serier varje dag. Det är ju ett bra sätt att lära sig. Men hur förstod du allt? I början förstod jag inte så mycket, men jag hade textremsor på. Och jag försökte härma hur de pratade. Smart. Har du gjort något annat? Ja, jag har försökt prata svenska så mycket som möjligt. Med grannar, i affären, överallt. Jag frågade mina svenska vänner mycket om nya ord och meningar och skrev ner allt jag lärde mig. Och jag imiterade deras meningar. Jag har till och med börjat tänka på svenska. Det låter som att du har varit väldigt engagerad. Absolut, jag ville verkligen lära mig snabbt. Och jag tror att det har hjälpt att jag har varit nyfiken och inte varit rädd för att göra fel. Det är verkligen inspirerande. Du är ett bra exempel på att det går att lära sig svenska snabbt om man verkligen vill. Tack Sara, det betyder mycket. Ingen orsak. Vi ses snart igen. Ja, det gör vi. Ha det bra. Lyssna igen för att anteckna nya ord och öva senare. Hej Daniel! Det är fantastiskt hur bra du pratar svenska redan. Hur har du lyckats lära dig så snabbt? Hej Sara, tack. Jag vet inte riktigt. Det har bara gått så fort. Jag har verkligen ansträngt mig. Berätta, vad har du gjort? Har du gått någon speciell kurs eller något? Jag gick SFI i början, men jag kände att jag behövde göra mer. Så jag började titta på svenska filmer och serier varje dag. Det är ju ett bra sätt att lära sig. Men hur förstod du allt? I början förstod jag inte så mycket, men jag hade textremsor på. Och jag försökte härma hur de pratade. Smart. Har du gjort något annat? Ja, jag har försökt prata svenska så mycket som möjligt. Med grannar, i affären, överallt. Jag frågade mina svenska vänner mycket om nya ord och meningar och skrev ner allt jag lärde mig. Och jag imiterade deras meningar. Jag har till och med börjat tänka på svenska. Det låter som att du har varit väldigt engagerad. Absolut, jag ville verkligen lära mig snabbt. Och jag tror att det har hjälpt att jag har varit nyfiken och inte varit rädd för att göra fel. Det är verkligen inspirerande. Du är ett bra exempel på att det går att lära sig svenska snabbt om man verkligen vill. Tack Sara, det betyder mycket. Ingen orsak. Vi ses snart igen. Ja, det gör vi. Ha det bra. Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill fler samtal på svenska.
Okej, fantastiska tittare. Innan ni går vidare, låt mig berätta om något riktigt coolt här på YouTube. Det kallas Super Thanks. Det är ett sätt att visa extra kärlek och stöd till kanalen och det är enkelt att använda. Vill du visa extra kärlek och stöd till oss? Då tryck på den lilla Super Thanks-knappen precis nedanför videon och stötta oss hur mycket som helst du vill. Det är som att ge oss en high five direkt genom skärmen. Genom att använda Super Thanks hjälper du till att göra det möjligt för oss att skapa ännu bättre innehåll för er alla. Så om du gillar vad du ser och du vill se mer av det, varför inte ge oss ett Super Thanks? Tack så mycket för ert stöd på förhand. Ni är de bästa och jag uppskattar varje liten gest av stöd från er. Innan vi avslutar vill jag påminna er om att glömma inte att gilla den här videon om ni har lärt er något nytt idag. Dela den med era vänner om ni tror att de skulle ha nytta av det här. Och självklart prenumerera på kanalen så att ni inte missar kommande lärorika lektioner. Tack för att ni tittade och vi ses snart igen på vår nästa svenska lektion. Adjö!